Hej alla ni som befinner er på Rådhustorget, får jag be om er uppmärksamhet. Jag heter Fredrik Lindegren, jobbar som kulturchef i Umeå kommun. Och med anledning av händelserna i Norge så kommer man där idag att iaktta en tyst minut klockan 12. Nationen Sverige visar sitt deltagande och sluter upp i detta. I Umeå kommun kommer vi att iaktta en tyst minut klockan 12 på våra bibliotek, här vid Glashuset och Rådhustorget, samt också i många butiker och på företag. Vi flaggar också på Halmstång, på Rådhustorget och på Stadshusområdet. En tyst minut inleds nu. Urtavlan visar 12.00. Tack för er uppmärksamhet. Thank you.